Kan jag inte sova i soffan? Okej, okay, jag hade. Vad sa vi? Det här är inte min idé, men det här är Sagas idé. Att vi ska gå och träna. 4-5 på morgonen. Det var ett halvt skämt. Och sen finns det en som encourage it här. Klockan är 02:24. Jag har aldrig dygnat så här. Gått och träna och sen... Jag har aldrig dygnat i hela mitt liv och så ska vi gå och träna direkt. Har du aldrig dygnat? Nej, hon har aldrig dygnat. Men blir den så dygna då? För att du, när vaknar du igen? Ja just det, då måste jag bara vakna ännu längre. Jag vaknade så här klockan 8. Men se, då känns det ju lite bättre. Om man går och lägger sig innan 8, då har du inte dygnat. Då ska du verkligen vara vaken så här till klockan 6. Vad ska ni göra imorgon? Men alltså, sova hela f***. Men man kan hitta på något på kvällen. Så här, nu är vi lediga i 2 veckor. Typ. Mm. Men jag menar, man vill ju inte förstöra morgondagen bara det. Klockan är redan 3. Jag dricker sparkling water, Loka eller Ramlösa från ett champagneglas. För det var ett champagneglas. Eller hällde upp det i ett champagneglas. För jag hade använt ett champagneglas så att jag vill inte slösa med disk. Men jag har delat saliv så mycket så. Yeah. Oj, det där lät som att jag hade gjort något annat. Wake up, it's early bird season. Solen går upp snart, tänk att det är... Solen går upp typ 12. Jag känner... Jag är inte van vid att ha linne. Mina axlar syns jättemycket. Solen går upp 10.51 och går ner 12.26. Den är uppe 1,5 timme. Jag vet inte om jag tycker att det var så värt att åka hit för solen. Ja, men solen, nej. Den kommer tillbaka. Ska vi träna eller inte? Jo, men... Så här, yo, bitch. Jag hade behövt typ en Red Bull. Du hade behövt en Red Bull! Bara där klockan 4 då. Ja, vi måste ju vara där så tidigt som möjligt. Vill ni ta en liten nap? Nej, det kommer jag inte göra. I 30 minuter innan ni hinner hamna i ljusen. Jag brukar typ splasha vatten på mitt ansikte. Och sen ta en Red Bull och så går jag dit med Red Bullen. Alltså jag höll på att somna medan vi tittade film. Jag höll också på att somna i slutet. Sen blev det lite roligt för att vi började skämta om att vi skulle gå och gymma. Men nu började det bli verklighet och nu blev jag rädd. Jag gick och skulle ta en macka som jag tänkte du skulle förbereda inför träning. Och så tittade jag på alla och bara... Men får jag inte äta? Jag blev också rädd. Ja, vi kan vara där i typ en halvtimme sen får jag. Nej, men inte en halvtimme, typ 45 minuter. Ni men du kör, den där kan vi skippa. Du behöver inte ens säga vad det där. Det är pinsamt att göra det där. Marklyft. Vad står det? Men säg inte. Men vilken menar du? Den första. Tänk på det där. Det men där. Får jag läsa den? Jag tänker inte säga. Ja, men ni kan väl läsa? Jaha. Vad preview? Oj, jag ser lite baldig ut. Men du har mullet. Har du visat din frisyr? Nej, men nu har jag, vad heter det? Kepsfrisyr. Det är säkert helt platt här bak. Ja, men... Det ska ju vara lite rufsigt. Mm. Snyggt. Jag vet inte om det syntes ut. Ooh, oh la la. Ska jag sluta med det? Tummen upp på allt, men det har jag också. Jag kollade när vi var i Stockholm på dessa marknadagarna. Och efter varenda segment, jag bara... Det räcker med tummen upp. Ja! Jag måste ladda den här ju, 38%. Det är bara 6 timmars fylltid. Ja, hur mycket har jag kvar nu? Här är min parfym och vi hittade den här på någon sån här skum hemsida. De hade den ändå. Och vad var det för parfym? OM Rain. Och den ska vara till för sommaren och våren. Och många tycker om den är väldigt bra. Mm. För 50 kronor kan man inte så här förvänta sig så mycket mer. Men ändå, den är bra. Ja, men den håller inte så jättelänge. Klockan är 3:30 på morgonen. Vi ska gymma. No sleep. Sleep is for a week. Vilket paniskt skapande. 24-20-ruschen. Ooh. Ica-rusch. Nu tar vi 24-20-rusch. 5 timmar senare. Ja. Bokstavligen. 5 timmar senare. Men har de kameror här? Det måste de. Jag tänkte väl, jag bara... Men det här är 24-7, Gällivare. Ska jag inte köpa lite hårdbröd? Och en kinkost. Ska du sitta där och äta hårdbröd av kinkost? Men alltså, vet ni hur gott
det är. Till gymmet. Ska ta med kinkost och macka. Late night snacks. Åh, mysigt. Nu ska vi köpa. Oj, det är nästan sån här jobbig gymmusik. Hur ska jag klippa ut det här? Njuta alla högtalare. Nu kanske vi tar PB här. Hur känner jag? Nu kör vi. Åh, vilken jobbig musik. De har fått spela här 4 på morgonen också. Naglarna ser helt skumma ut. Great lightning now. Nu kommer inte jag orka så många. Nej, jag vet inte. Det här blir test på PB. Okej, nu. Kolla. Det var våra marklyft. För jag tänker inte filma mer för det har gått 12 minuter nu. Redan. Den här är ju för högt nästan för mig. Hej. Åh, den här känns alldeles för tung. Den är 20 kilo. Jo. Den är 15. Min kommer vara här nere. Liten. Det ser bra. Vad tränar du nu? Jag har tråkigt! Du som inte skulle träna, du bara, jag ska kolla på er. Vi får se om jag orkar det här ens. Alla testar den här. Gå långt ner. Vad gör jag? Fast du lutar dig bak. Oj, jävlar! Du var häftigt. Han var lite högt. Ah, ja. Det här är det här lägsta som går. Vill du stå på dem eller ska jag sätta den här? Jag är klara. Men de här är två oätna. Late night snacks. De var skitäckliga. De var jätteäckliga. Oh. Late night gym. Han glömde sig. Klockan är 05:08. Vi har så många som lämnar sina träningskor. Därför ber vi er att ta med dina när du har tränat klart. Ja. Oh. Jag vet inte. Det känns inte som att någon följde det rådet. 05. Hoppas jag sover ett tag i alla fall. Alltså, klockan är 9 på morgonen och jag... Nikolas är typ 6. Jag har varit och gymmat för 3 timmar sedan. Och du kommer här och bara... Oh my god. Ja. Det var f*** inte igår, alltså, som vi träffades. Men nu du var i Sundsvall och det var... Nej, det var jättelänge. Alltså, hennes brain. Jag ringde Adde på FaceTime, jag hade tråkigt. Han bara casually bara, ja, men sen när du och Ebba kommer på nyår. Vad sa du? Vad sa du just nu? Jag bara såg hur han fick panik. Han försökte rädda upp det och bara, nej, men jag menar Ebba här i Gällivare. Jag bara, vi vet båda vilken Ebba du menar. Och han bara, shit. Och då fortsatte Adde berätta så här hur de hade planerat och att jag måste spela med nu. Det är 25 december, eller det var 25 december, nu är klockan 3 på natten. Jag pratade just med Ella och råkade hon försäga sig. Hon pratade om någon, hon pratade och bara bla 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 bla. Och sen när Saga och Ebba kommer upp och bla bla bla. Ella? Du sa Ebba. Hon bara... Saga, nej, Ebba kommer inte ens. Nej, Ebba kommer inte ens. Resten av FaceTime-samtalet var bokstavligen... Saga, kan du fejka överraskningen? Och så kan vi ta det här till våran dödsbädd. Eller om vi säger om ett år. Kan du bara fejka en surprise? Och jag bara, okay, ja, det kan jag väl. Nu ska vi fejka en surprise. För 2 personer. Den enda som inte har råkat säga. För sig, jag säger Ebba själv. Så nu kanske jag måste börja prata med henne. Och bara hej. Att du inte fattar heller. Jag råkar avslöja ditt samtal. När då? Men när vi har fått så här snappa. Så bara min mamma typ här. Lappas inte det i dem från Gällivare. Hon var så här taskig. För då får du inte prata. Och så här, va? Ska du hitta mig? Jag bara, nej va? Nej, du ska, nej. Jaha, jag fattar inte. Och så var jag så här, nej. Hon låter inte mig åka. Jag kanske kommer att stå upp sommaren. Och du bara så här, jaha. Hallå, okay. Det här går inte. Jag är så dålig på djur. Mamma, det gillar inte våran ruffled cheese. Den får ju hål i sig. Den är inte så här superbra faktiskt.
faktiskt. Jag är inte bra, jag är så dum som du. Men nu är jag jävla förvirrad. Du har din fancy-kamera ändå. Men den, jag skulle packa upp den, men Ebba bara fortsätter prata. Jag bara, jag kan inte. Ella filma Ebba. Ja, vad skulle jag... Men så här. Vad var det jag pratade om? Just ja, jag ska inte spoil the surprise. Och så höll jag typ ändå på att göra det. Och så nu när jag skulle åka ikväll och så taggade jag, så skrev typ alla på det. Vissa flaskar, vissa flaskar. Och då jag bara, jag ska åka och överraska Saga. Och de bara såhär, men gud, oj. Och jag bara såhär, ni får inte säga, ni har inte hört det från mig. Men jag ska, och så jag bara såhär, jättesär. Jag kan inte hålla in det längre.